Hej på er allihopa. Jag heter Jenny då, kommer uppifrån Ludvika i Dalarna som ni hör. Ligger söder om Falun för er som inte har koll på geografi. Och jag ska föreläsa idag om att jobba som lärare i naturvetenskap. Det är inget riktigt jobb tycker jag. Det är faktiskt lite mer av en livsstil. Vem är jag då? Jag är faktiskt inte alls fysiker från början. Jag är biolog. Jag har pluggat här på Chalmers. Hade etta i matte när jag gick ut gymnasiet. Så jag hade inte en chans att kunna komma in på gymnasiet ens en gång. Jag fick vackert ta vara hemma ett helt år efter årskurs 9. Och vad heter det? Utbildade mig till biolog här nere. Men när jag kom hem till Ludvika så fanns det inte så väldigt mycket biologjobb. Så jag började jobba som lärare. Och jag kände direkt att det var lärare jag ville vara. Kommunen utbildade mig så jag varit behörig lärare. Så jag är faktiskt behörig gymnasielärare. Men jag tycker gymnasiet är så dödstråkigt att undervisa på. Så jag är på högstadiet. För högstadiet är mycket mer komplext och trevligt. Jag är numera behörig i både biologi, kemi, fysik, teknik. Och jag undervisar även i jakt. Vi har chansen att ta jägarexamen uppe på vår skola. Jag är en hängiven naturvetare. För att det här gränsen är väldigt svår att sätta för mig mellan jobb och livsstil. För att jag älskar naturvetenskap. Jag är 100% oduglig i klassisk matte. Jag förstår inte teoretisk matematik. Om inte jag får uppleva matten med alla mina sinnen så har jag väldigt, väldigt svårt att förstå det. Astronomi har varit det som har varit min stora grej, kan jag väl säga, inom fysiken och det som har varit min ledstjärna. Och jag är även en fullständigt hängiven hästälskare. Det var det om mig då. Någonting magiskt hände i våras som jag hoppas att allihopa får vara med om här som sitter här inne någon gång. Jag vart utnämnd, så jag fick Ingvar Lindqvist-priset av Kungliga Vetenskapsakademin för mina insatser i fysik. I april var det här. Jag kan ju säga det att när de ringde från Kungliga Vetenskapsakademin så tryckte jag bort dem två gånger. Sen slängde jag telefon till min son för jag trodde det var reklam som ringde. Så han säger, nej, mamma är inte hemma. Efter en kvart ringer min man och är helt hysterisk och säger att det ringer någon från Kungliga Vetenskapsakademin och vill prata med dig. Okej då, jag svarar väl då. Så jag lyfter upp telefon och svarar. Ja, hej, det här är från Kungliga Vetenskapsakademin. Du har vunnit ett pris. Jaha, tänkte jag. Jag har väl vunnit en prenumeration eller något sånt där. Ja, du har fått stipendium som Sveriges bästa fysiklärare. Så jag var tvungen att lägga mig ner på golvet. Så säger han att du ska komma till Stockholm och få utmärkelse. Du får gå på bankett och du ska få pengar. Och skolan ska få pengar. Oerhört roligt. Fick stipendium, diplom, silvermedalj. Massor med nya erfarenheter. Jag satt en hel kväll med en hoper fysiker och pratade. Och fick chansen att hålla tal. Ett tal som jag sa, det här var till för mina, det var ju mina elever. Det är deras förtjänst att jag står här överhuvudtaget idag. Så jag ägnade talet till dem. Och vad är det som har varit min ledstjärna genom alla de här åren? Jag vet inte om det har att göra med att jag har ADHD. Men jag har väldigt svårt att hela tiden vara i den där zonen. Jag tycker det är jättespännande att vara där borta. Där jag skapar magi. Att kliva aktivt ut ur den här zonen där jag känner mig hemtam och trygg. Och hela tiden få nya utmaningar som stimulerar mig. Då håller jag mig på tårna hela tiden. Vad kallar vi den här cirkeln där vi vill vara? Det finns faktiskt ett pedagogiskt uttryck för det här. Och det kallas för vårt frirum. Jag träffade på det här pedagogiska begreppet ganska tidigt i min lärarkarriär 1999 när det var första året jag jobbade. Då är det en professor som heter Gunnar Berg som skriver om vårt frirum.
Och ska jag vara helt ärlig så är det här faktiskt den enda pedagogiska bok som jag har läst under hela min lärarkarriär som jag fortfarande minns. Så den måste jag ha sett vissa intryck. Och när jag nu då ska prata om det här, så vad gör man då för att friska upp minnet? Jo, jag ringer upp honom och hör, hörru du, nu har det gått några år sedan jag läste din bok. Vad har hänt? Har du ledsnat på idéerna eller har du utvecklat dem lite mer? Och vad säger då Gunnar Berg om det här frirummet? Frirummet, där vi lärare får vara ute och leka, påverkas av skollagen, läroplaner och kursplaner, men framförallt av skolans kultur. Det spelar ingen roll hur bra tankar det finns med lagsättningen. Om skolan är inskränkt och inte tillåtande, så kan inte de enskilda lärarna jobba på bästa vis för att nå varje elev. Ledarskapet på skolan. Ni vet hur det är när det kommer en ny rektor på skolorna som ska helt plötsligt och ska allting göras om efter den nya chefens tankar och så här. Man bara suck nu igen och så går det 3 år och så händer det igen. Ledarskapet att kunna sitta tillbaks som ledare och titta vad är det som funkar på den här skolan 1 år och vad är det som inte funkar. Och sen tillsammans kunna göra förändringar är ju någonting som kanske inte alla skolor är med om. Lärarens nyfikenhet. Jätteviktigt att man själv vågar vara ute i det här frirummet. Och hur har jag använt mig av det här frirummet då under dessa år? En förutsättning är att det alltid har varit en politisk vilja, men att ha en stark skolande med levande, flexibel undervisning. Och av någon outgrundlig anledning, det är mycket som inte funkar i kommunen, men faktiskt så har Ludvika hela tiden, sedan 1999 när jag började jobba, haft en politisk vilja till att vara tillåtande för att utnyttja frirummet. Politiker och tjänstemän som litar på att deras personal är professionell och fattar bra beslut i klassrummen utan pekpinnar och begränsningar har också fungerat bra under mina 16 år som lärare. Ett starkt ledarskap, att chefen är chef och inte, nu höll jag på att säga rövslickare, men det får man väl inte säga när man blir inspelad dessutom. Och ger personalen ansvar att enskilt och tillsammans utforska frirummet och ha en tillåtande skolkultur. Och att jag är som jag är som lärare. Och det har aldrig varit så lätt att utforska frirummet som det är idag. Med de digitala hjälpmedel vi har idag så har vi, det finns inga begränsningar på vad man kan göra. Några länkar som jag använder mig väldigt ofta av. Nu ska vi se om tekniken är med mig här. Ja. Det är den här. Nej. Det gick. Har ni sett den här? Suverän och ha på. Inne i klassrummen när eleverna kommer in. Eller bara så där lite då och då så där. Nu ska vi se då, om det är någon sändning. Då är det ingen sändning just nu, men här är det alltså live-kamerorna inuti och utanpå ISS som hela tiden sänder. Det var ju synd om inte visar någon fin bild just nu. Härifrån, i varje fall när det är saker som händer när de jobbar utanför stationen eller inuti när de gör saker. Jag skriver i deras klassrum på Google Drive in och titta, nu gör de någonting, nu händer det här och sådär. Och då kan de gå in och kika på en gång och se vad som händer. Nu hoppar inte jag emellan för jag är rädd att hela systemet dör då. Om ni vill ha de här länkarna så kan jag säkert skicka PowerPointen på något vis. Sen. Jag ska stänga av ljudet bara så inte min stackars dator dör. Soho. Vet ni kanske vad det är för någonting också? Det här fantastiska solteleskopet som är uppskickat. Och är det någonting tonåringar är intresserade av idag så är ju här den potentiella katastrofsituationen att en solstorm har ihjäl deras älskade Xbox och mobiltelefoner och sånt där. Så här
jobbar jag ganska mycket med när man läser astronomi och partikelfysik och strålning och såna här saker. Att man kan gå in och titta på aktuella bilder på hur solen ser ut nu. Förhoppningsvis. Nej. Men om ni gör det, om man klickar där i vanliga fall, så kan man se solen i med olika filter i olika färger. Man kan även se aktivt när det har varit sådana här solstormar och man ser plasmavågorna och det blir väldigt, väldigt påtagligt för eleverna. Och det här funkar alltså, vi använder de här sidorna ända ner i årskurs 7 på högstadiet och de greppar det här. Man behöver inte gå in på det djupaste, svåraste fysiken, men de tycker det här är jättespännande och rymdväder, det får de engagerade. Och de kan sitta och diskutera det här med att det blir ljussken i näthinnorna när de är 13 år gamla på astronauterna uppe på ISS. Och de förstår att det är partiklar som kommer. Men så tycker jag, men jag kan väl ingen fysik? Och så sitter de och diskuterar sådana saker. Det är väldigt bra sida. FOX använder jag mig också. Är det någon som har användare på FOX? Nej, han som uppfann Google. Han sålde Google och vart snuskigt rik. Och då bestämde sig FOX för att alla barn i världen ska ha rätt att kunna använda teleskop. Så han har köpt gigantiska teleskop över hela världen. Och om ni skaffar er ett konto här så blir ni godkända av den här föreningen som har det här. Och sen kan man säga så här att ja, nu vill Kalle studera Saturnus ringar. Och då måste vi använda oss av teleskopet på Hawaii. Då lägger ni in en, som en offert att jag vill låna teleskopet då och då. Att ni tar några bilder på Saturnus ringar. Och så gör teleskopet det och så kommer det till Kalles mailbox. Man kan ta bilder för, till exempel på en och samma plats på himlen för att se att kommer det någon asteroid som ska döda oss och sådana saker. Jättebra. Tyvärr så kan man, de har försökt, man kan inte kolla på månen för det finns ju sådana konspirationsteorier att människan har inte varit på månen och då ville de väldigt gärna kunna zooma in och titta, ser vi rymdbilen och sådana där saker. Men det går inte för den är för ljusstark och teleskopen är för bra för det. Det här är en kanoners sida. ESAs hemsida. For educators har vi där uppe. Oj. Jag kan inte byta sidor här. Är jag utloggad? Ja, jag är utloggad. Jag är utslängd. Då går vi in. Där. For educators. Astropi Challenge, har ni sett det? Kanoners projekt. Jag har varit med i sådana här projekt med ESA förut. Ni anmäler er där från årskurs 8 upp till gymnasiet och sen blir man uttagen kan man få vara med och programmera robotar som ska göra undersökningar tillsammans med astronauterna på ISS. Här finns det fullt med olika teachers corner med olika sådana här ställen ni kan gå in på och plocka ner hela lektionsplaneringar, olika projekt och framförallt olika utbildningar ni kan få åka på. Betalar skolan någonting när ni åker iväg på ESAs utbildningar förutom er kostnad då, så att säga? Nej, ESA står väldigt ofta för flygbiljetter och logi och alltihopa. Jag har varit iväg på flera stycken utbildningar med ESA och det är alltså kostnadsfritt för arbetsgivaren. Så det kan jag verkligen rekommendera er att göra. Vi har Nordic Esero. Det här är alltså Norge, Sverige, Danmark, Finland som är ihop på den här sidan. Här finns det jättemycket olika kurser att gå. Jag läser fysik just nu, har gjort det i 2 år uppemot Tromsö universitet. Jättebra utbildningar, ska komma in på dem mer sen. Och här finns det också olika tävlingar och olika saker man kan vara med i. Är det någon här som är med i CANSAT till exempel? Vet ni vad det är för någonting? CANSAT, det är som en, hade jag varit gymnasielärare så hade det varit en våt dröm för mig. Det här är, vad heter det, eleverna får gratis utrustning. Läraren måste bara gå på en liten kurs innan så får man lära sig att bygga satelliter som ska in i en drickaburk. Och de här satelliterna skickas sen upp
på riktigt med riktiga rymdraketer. Och så tävlar man mot andra skolor i Sverige och i Norden. Och den som bygger den bästa satelliten får åka ner till Europa och tävla. Jag ska visa mer sen om det. Titta. Och jag har inte dödat programmet den enda gången. Ha, mitt första frirumsprojekt kan jag säga då. Det var att vi hade en himla massa pojkpojkar i skolan. Och de här pojkpojkarna, om ni förstår vad jag menar, de behövde lite mera påtaglig, rejäl undervisning. Det gick inte att få en del av de här att läsa utvandrarna och invandrarna. Men gav man dem 600 sidor jägarlitteratur, då gick det alldeles utmärkt helt plötsligt att läsa. Och då kunde de även räkna matten när de fick avskjutningsstatistik på älg. Så jag har plockat ut allt centralt innehåll i hela kursplanen som kan uppnås genom att ha jägarutbildningen. Och jag har gjort matriser utifrån kunskapskraven. Jag har praktik och teori och praktik med eleverna. De pojkpojkar som behöver ha lite såna här, ni vet, hela händer. Och att man pekar med hela armen. Jag har poliser som är handledare åt de här eleverna ute i skogen och sånt där. Och vi är ute och jagar tillsammans. Och på ett år så får de då ta jägarexamen. Och det här gjorde, och med att jag såg att det var så mycket positivt man fick ut av det här, så bestämde jag mig för att jag skulle applicera det här på min andra undervisning också. Förra årets jakt. Det var jag och en tjur. Naturvetenskapen ska upplevas med alla sinnen. Jag förklarar ramarna för området. Det vill säga gränsen för frirummet för eleverna. Och tillsammans då så skapar vi området vi ska jobba med. Alla ska bli inkluderade. Minst en labb per lektion om det går. Här är vi ute och bygger raketer. Tryckluftsraketer. De leker med petflaskor på låg- och mellanstadie. De vill spränga saker, men på högstadiet är de inte redo riktigt för de här raketdrivna, krutdrivna raketerna. Så vi har tryckluftsraketer. De bygger med papper raketer i hållfasthetslära och kraft och rörelse. Vi blandar teknik och fysik. Vi pumpar upp till 8 bar och sen får de skjuta iväg dem. Och de börjar bli så bra nu så att de går mellan 100-150 meter de här raketerna de skjuter. Jätteroligt. Och de lär sig kanon mycket av det. Vi jobbar i klassrummet med att se vad friktion är och såna här saker. Jag är ju biologilärare också, så ibland måste man ju ha så här till Halloween-tider, så har vi lite praktiska kunskaper också. Ni förstår att vi är sminkade, hoppas jag. Eleverna måste kunna plocka med sig sin verklighet till klassrummen. Därför hittar de saker. TV-program, filmknipp, klipp, döda saker. De får inte ta med sig döda husdjur. Men en överkörd skata, pappa har skjutit ett rådjur och såna här saker. De får jättegärna ta med sig allting till skolan som de vill titta på. Och så undersöker vi det tillsammans. Det ska vara praktiskt. Jag har fått in allt möjligt, allt från en avklippt huggorm som en mamma hittade i en tvättmaskin till att det hänger harar på min trapp när jag kommer hem, för att då är det några papper som har skjutit harar och de vill att eleverna ska undersöka de här. Jag har nekat en elev en gång. Han kom glad i hågen med en påse i augusti och sa: min lillebror tappade en sårskorpa i juni från knät och den är jättestor. Och den legat i en plastpåse i 2 månader. Och då var jag tvungen att säga nej, där gick min gräns ungefär. Annars så undersöker vi allt. Jag fick in en vacker fjäril, eller en mala gör det där. Här undersöker vi hjärnor på får. Här kom det in ett fårhuvud. Och då är det alldeles utmärkt praktiskt sätt att såga isär fårhuvudena och plocka ut hjärnan och ögonen, öronen och näsan och tungan och se på hur alla delarna samverkar. Egonauter. Årskurs 7. Hur ska vi kunna landsätta vår äggiga astronaut på planeten X utan att ägget krossas och de får bara 10 glasspinnar, 20 sugrör, 1 meter snöre, lim och en påse? Då har vi hållfasthetslära igen, ni vet, fackverk och alltihopa det här.
De får göra en skiss, helst i ett form av CAD-program först, enkelt så här för att se. Årskurs 7 är det vi pratar om nu. De får se om det går att bygga i verkligheten. Går det inte får de gå tillbaka till ritbordet igen, sparar allting. Men de varit väldigt bra förra året. 125 elever, 30 konstruktioner klarade av att släppas ut från högsta fönstret på skolan, 9 meter. Och vad gör jag då? Så himla många kunde jag ju inte ha kvar. Jo, jag ringde brandkåren faktiskt. Brandkåren var givetvis ivriga att hjälpa till. Så att vi skickade upp eleverna på 10 meter, 15 meter, 20 meter. Vi kom upp till 30 meter där. Då började det blåsa. Så att farkosterna flög iväg över brandkåren och landade på riksvägen som går genom Ludvika. Så vi fick avbryta vid 30 meter. Eleverna lärde sig massor. Vi hade kanonkul och så här många var det slutgiltigen som faktiskt klarade 30 meter. De jobbade. Vi var jättenöjda med resultatet. De lärde sig kanon mycket. Kommunens satsning då på att lärarna ska ha möjlighet att utforska frirummet är ju, de har gjort första lärarreformen. Jag är första lärare. Och jag har i mitt uppdrag att jobba med lärarfortbildning och ungdomarnas utveckling i naturvetenskap. Vi har någonting som de vill kalla för spetsskola i naturvetenskap och matematik. Vi ska alltså gå in aktivt och jobba med de ungdomar som vill lära sig, men framförallt de ungdomar som är väldigt duktiga. För väldigt ofta i skolan idag så vi har fullt sjå att hänga med de här som precis ska klara gränsen, men de här som är riktigt på topp. De försvinner ofta. Vi hinner inte med att engagera dem. Kommunen satsar egna pengar på den här satsningen. Det är inga sådana här projektpengar utan det är faktiskt egna pengar. Vi jobbar med temadagar och sen har jag fått igenom så jag är inne på mitt andra år nu. Jag har en naturvetarförening. På tisdagar mellan 15.30 och 17.00 så är det mellan 20 och 50 ungdomar kvar varje tisdag och jobbar med olika science-saker, alltså naturvetarprojekt. De programmerar, de bygger och de grejar och de har kemilaborationer. Jättekul! Och vi åker också på olika utflykter tillsammans. Och här är en medvetet vald och en förening för alla som vill lära sig. Vi har köpt in 3D-skrivaren. Eleverna ska ju känna igen modern teknik och hur man ska lösa olika problem och behov med hjälp av teknik. Och de ska då få chansen att göra det här, utveckla egna idéer. Och vad är då bättre än 3D-skrivare? Men jag är lika fattig som alla andra kommuner. Jag anser att ni jobbar i kommuner allihopa. Vad gör man då? Jo, man söker stipendiepengar. Och uppe hos oss finns det en fond som heter Ljungbergsfonden som är jätteenkla och trevliga att söka pengar ifrån. Och där fick jag pengar till 2 stycken 3D-skrivare som jag har tillgång till idag. Projekt ihop med ESA. Vi var uttagna till att göra projekt ihop med en astronaut som var uppe på ISS. Food från Spirulina hette det här. Vi gjorde laborationen tillsammans med hon då, Samantha Cristoforetti, när hon var uppe på ISS. Vi skulle se vad som hände om algerna fick lite extra koldioxid och såna där saker. Vart det extra tillväxt på dem då och vad var det som hände? För att man resonerar så här att vilken sorts mat behöver man ha när man ska åka till Mars? Man behöver ha mat som man kan få både nytta av och mat av, alltså som tar hand om syre och, eller koldioxid och ger oss syre. Det här slutade med att vi fick ett in-flight call. Mina elever fick prata med henne när hon var uppe på ISS. Då var jag tvungen att samarbeta med Framtidsmuseet i Borlänge. För jag klarar inte av på min lilla skola att arrangera ett in-flight call. Det var enormt med teknik. Ni har ju tur ni som är här från Göteborg som har Chalmers och sådana här ställen. Men för oss är det här nästan omöjligt. Men vi fixade det tillsammans. Så vi körde direkt sändning med 2 andra skolor i Sverige. Och när det väl var dags, när mina elever kliver upp här och man ser Samantha Cristoforetti sväva där i bakgrunden. Och mina elever står och pratar med henne på engelska och ställer frågorna. Och sen så ser man hon svävar runt där och pratar.
Då må jag erkänna en sak, att jag var tvungen att gå och ställa mig längst bak i hela hallen och sen rann tårarna på mig. För det här är ett av de största, jag börjar gråta nu också när jag pratar om det, här är ett av de största ögonblick i hela mitt liv. Att få se mina elever prata med hon när hon svävar runt. Helt magiskt, jag får gåshud. Tivoli fysik. Ann-Marie sitter här uppe. Var vi också med på. Fantastiskt projekt. Man använder karusellerna som laborationsutrustning. Återigen det som jag älskar. Man får använda sig av alla sinnen. 2 dagar planerade vi in här nere i Göteborg då med flera studiebesök. Vi var nere på, nu trillar ordet i huvudet. Hjälp mig ni som är. Ja, Onsala observatorium. Och här upptäckte eleverna, de har aldrig träffat forskare någon gång, och då upptäckte de genast att oj, vilken skillnad det var att lyssna på en forskare och en lärare. Tror ni att det var en positiv skillnad eller en negativ skillnad? Vi var här och besökte, och jag kan ju säga då att det här var lite fusk. Det var solsken, det var nollningsperiod, det var karnevalstämning här på Chalmers, och alla de här eleverna gick bara... Chalmers! Så jag skulle tro att ungefär 95% av alla som var här den dagen kommer att komma hit. För de som tog emot oss här på Chalmers, de skötte sig så förfärligt, grundligt, superbra. Så att det var helt otroligt att se. Vi var här och jobbade med eleverna en hel dag. Och då fick jag fördelen att kunna att kommunen godkände att jag fick ta med mig alla lärare som jobbar på högstadiet i Ludvika. Jag fick inte bara jag åka, utan alla fick åka. Och det här att man faktiskt får med sig alla, att kommunen inte bara satsar på en utan utan lärarkåren som grupp. Det stärkte oss väldigt mycket och vi har fortfarande bra liksom, samarbete och kan göra saker ihop. Ja. Och vi fick ju även då chansen att testa lite karuseller. Det var Tommys första gång i den karusellen. Eleverna ser lite mer coola ut än vad vi är. Och när man ser elever framför sån här utrustning, alltså... Jag vet inte, det är ju som naturvetarporr för en annan. De fattar inte så här, de som inte är naturvetare. Men alltså, det är ju helt magiskt att få se dem runt sån här utrustning. En dröm blev sann. Förra hösten, helt plötsligt, så får jag ett meddelande från min kära vän nere i Växjö. Att, hörru du, du träffade Samantha Cristoforetti i våras. Har inte du lust att komma ner till oss och vara med henne en dag? För vi ska ha vår årliga konferens där med alla astronauter. Och jag bara, ja, okej då. Mot alla höjder i Växjö. Suveränt projekt som har varit mot skolor. Och känslan när man som naturvetarlärare kommer upp till samlingspunkten på morgonen. Och man bara, ha, fuglisen. Han bara fullt med blåa overaller och bara... Här går jag bland er. Oh, har du varit på månen? Ja, coolt. Sådär. Skumkänsla. Ännu skummare då att man hamnar i baksätet i en liten bil ihop med henne. Som vi några månader innan pratade med när hon svävade runt. Och då var jag tvungen att fråga henne en sak. För man såg när eleverna pratade med henne att... Hon hade fullt sjå att hålla sig för skratt mellan frågorna. Man såg att hon liksom bet sig nästan insidan av kinden och så här ni vet. När man är på väg att få sånt skrattanfall. Så jag frågade, vad gjorde de som filmade dig? Jo, då hade de gjort massa ekivoka rörelser bakom kameran för att få henne att tappa fokus hela tiden. Så det var som jag misstänkte. Oerhört kompetent och trevlig kvinna. Och jag var med när hon träffade alla barnen. Och när vi fikade och vi pratade runt sånt här. Och jag kan ju säga då att alla ni som kan italienska förstår att hon var rätt chockad över att hon överallt så vart hon bjuden. 7 kinds of fika. Fika betyder någonting väldigt snuskigt på italienska. Så det där hade hon lite roligt åt. Vi kramade om varandra och pratades vid. Och framförallt, allt det här sände jag till mina elever hela tiden. Men vad är det för vits att jag får åka iväg till Växjö och träffa henne? Det är egentligen löjligt. Jag skulle ju ha haft med mig mina elever, men det fick jag inte. Och vad är då det näst bästa att göra? Jag måste ju livesända, ta kort och greja hela tiden. Ungefär som ni såg att jag gjorde när ni kom in här. Jag måste visa eleverna vad jag gör. För jag är ju här på deras arbetstid. De har inte mig just nu, men jag är här. Då måste de få se vad jag gör. Sen hade jag väl turen att det dök upp en till, inte alls så ful... astronaut när vi var där nere också.
fler än jag som har idolbilder ihop med honom. Och det har varit en väldigt, väldigt bra dag kan jag säga. ESA har alltså då utbildning som en av sina grundpelare, och då pratade jag tidigare om det här med ESERO som är en del av ESA som har jättebra lärarutbildningar uppe i Norge framförallt nu. Fysiken ska upplevas med alla sinnen. Jag kan tyvärr inte visa den länken nu för jag har ingen ljud. Men skulle ni klicka på den här sen när ni får min PowerPoint, så är det när vi var uppe där, när NASA var där och sköt upp en raket när vi var där och hade vår utbildning. Jätteroligt. Här är vi. De har filosofin. Är det någon som har varit på Nordic Teacher Space Camp? Är det bara jag? Lyssna nu. De tycker så här. Okej, lärare ska förklara hur raketer funkar. Ja, men då måste de ju få bygga riktiga rymdraketer. Så under en vecka varje sommar samlas lärare från hela Norden uppe på Andøya Space Center och delas upp i olika team. Några programmerar raketen, några sätter ihop den, några gör dynamitladdningen, några sitter i kontrolltornet. Och sen kör man en raketuppskjutning precis som en riktig forskningsraketuppskjutning. Helt otroligt. Och jag har gjort programmeringskorten, de här kretskorten till den där som skulle mäta när den snurrar uppe där. Jag! Oerhört roligt. Och vet ni vad? Kostar det här någonting för er? Blir ni uttagna att åka upp hit, om ni lämnar in er ansökan, så kostar det er ingenting. Och tror ni vi från Sverige är duktiga på att skicka in ansökningar till det här? Norge jättemycket, Finland jättemycket, Danmark jättemycket. Så ni har jättestor chans att bli antagna till det här om ni skickar in en ansökan. Jag kan inte annat än verkligen alltså rekommendera det. Något av det bästa jag har gjort. Varför är CERO? De har en fruktansvärt tydlig koppling mellan teori och didaktik och genomtänkta övningar som fungerar i klassrummen. Och du får träffa extremt duktiga teoretiker som har didaktiska glasögon på sig. Inte bara teoretiska utan de didaktiska. Och det är någonting som jag saknar. Och sen att få arbeta med det senaste i teknik och teori. Att man faktiskt känner sig lite up to date när man kommer tillbaks till sina elever. Det gör ju att jag känner mig lite mer, jag är minsann i framkanten här i den här lilla minimala grejen. Men jag vet faktiskt en del. Och när eleverna ser att vi har lite mera råg i ryggen, då blir ju de mycket mer intresserade på vad man har gjort. Och sammanhållning mellan lärare och mellan olika skolor i Sverige och även andra länder ger styrka. Förra sommaren satt jag med lärare från Rumänien till exempel. Vi satt och hade precis rättat de nationella proven. Så säger de, men gud. Tänk, säger de från Rumänien, vi får ingen tid för rättning av nationella prov. Och jag bara, inte ni heller. Nej, det får inte vi heller. Ja, tänk det här med inkluderingen. Vi ska inkludera alla elever och det är jättebra, men vi får inga förutsättningar. Nej, inte ni heller. Det funkar lika. Det spelar ingen roll varifrån i Europa vi kommer ifrån. Så vi har samma problem och samma möjligheter allihopa. Och sen då? Jag måste hålla koll på klockan. Att våga som lärare. Att visa vad himla roligt det är med naturvetenskap. Att det är suveränt och roligt att vara vuxen. Och att man arbetar med någonting man brinner för. Många ungar idag, de bara, jag vet inte vad jag ska göra. Jag tar den enklaste utvägen så här. Jag står där och visar att jäklar vad roligt jag har som lärare. Jag älskar mitt jobb. Det är jobbigt vissa dagar. Men oj så roligt det är. Man måste visa, jag är helt transparent hela tiden när jag är väg på saker. Gör jag roliga saker som att jag är ute och flyger ett simulatorrymdskepp, då ska eleverna få se det. Vaknar jag mitt i natten och jag ser att det är norrsken utanför fönstret, då skriver jag det i deras klassrum. Så det kommer ut en pling till dem på en gång och jag livesänder också om det funkar. Jag har föräldrar idag som kommer fram och säger, men vad har du gjort med min dotter? Helt plötsligt en lördag natt springer hon ut och ska med hela familjen och titta på norrsken. Hon bara, förlåt att hon inte är ute och super. Sådär typ.
De blir liksom, de är ju oftast positiva föräldrar, men de tycker att det är väldigt roligt. Åker jag iväg, här var jag i Belgien och skulle lära mig att programmera robotar som skulle borra efter vatten på Mars. Det är klart att eleverna ska vara med och titta på allt det man gör. Eller när vi var här med ESA, brandstationen, när jag kramas med henne. Eller när jag är med Kungliga Vetenskapsakademin och gör saker. För en månad sedan kom jag hem från det här stället. Vad är det här någonstans? Tror ni? Ann-Marie vet. Det är Svalbard, ja. I den kursen jag läser uppe på Andöja nu så ingår en vecka fältvecka på Svalbard. Som jag givetvis inte betalar något för, utan det ingår i kursavgiften. Här var vi och hade klimatforskning då, i polara landskap. Så vi var ute och jobbade i fält en hel vecka. Eleverna var med i alltihopa som vi gjorde. Även när vi klättrade i glaciärer. De hade bättre uppkoppling där, ska jag säga, än vad vi har här i Sverige. Och det var väldigt roligt även för dem, och det kändes för dem att de var delaktiga i det vi gjorde. För varför ska man fortbilda NO-lärare, och vad är det oftast vi får? Om vi får fortbildning överhuvudtaget så brukar det kunna vara pedagogik, övergripande fina frågor, läroplansfrågor. Det kan vara praktiska frågor, städa klassrummen, städa förråden och såna här saker man får göra. Eller ren teori. Eller dagar man kan kompa ut, brukar vi få. Istället så skulle man vilja ha teorier med didaktisk anknytning. Det ska vara kittlande. Skolledningen ska prioritera ämneskunskaperna. Inte bara de pedagogiska kunskaperna, utan även ämneskunskaperna, och visa att de är viktiga. Man ska ha regelbunden tid för kollegialt lärande. Och vad planerar jag just nu? Tillsammans med Skolverket, Rymdstyrelsen och ESERO var jag på ett möte förra veckan. Jag var så övertaggad innan mötet, för jag skulle träffa dem där på Skolverket. Och så skulle Tom Tits också vara där. Jag tänkte, gud, hur ska jag kunna konkurrera med Tom Tits? Det går ju inte. Men jag la fram det jag tyckte, precis vad jag har sagt nu om det här med lärarfortbildningar och hur det borde funka. Och att jag skulle vilja ha mer sådana i Sverige, för det finns en drivkraft. ESERO och Rymdstyrelsen och Skolverket vill ha mer bra lärarfortbildningar i Sverige. På olika ställen i Sverige, men jag vill ju väldigt gärna att de ska hamna hos mig då, såklart. Samarbeta med Framtidsmuseet ville jag ha, Science Center. Och sen tyckte jag att vi har ett jättefint boende i Ludvika som heter Säfsen. Och det bästa med att vara här då, tyckte jag när jag sa till dem. Varför ska det vara utbildningar i didaktisk astronomi i Lilla Dalarna? Ja, så la jag fram de här bilderna. Alla de här är tagna hemma hos mig. Vi har vildmark med underbara möjligheter till att studera natthimlen. Det är helt perfekt hos oss. Vi har inget snuskigt bakgrundsljus som sabbar allting. Utan de kommer ut i skogen till oss. Vi kan fotografera natthimlen. Vi kommer att höra varje jul på avstånd. Bra boende. Det är faktiskt inte så himla långt ifrån Stockholm med tåget upp. Det kan gå ganska bra. Och vad händer när jag har lagt fram? Då kommer de fram från Rymdstyrelsen. Det där var jättebra, Jenny. Vi köper det där. Kan du ha en utbildning innan jul? Och jag bara, vad har jag gjort? Så, vad är det jag planerar nu då? För framtiden. Jag kommer att börja lite försiktigt, så ska vi ha fotokurser och fotografera natthimlen. För jag vet inte hur det är här nere, men det finns ett enormt sug för norrskensfotografering och stjärnfotografering. Så vi ska testa lite grann med det. Vi kommer att ha ett lokalt tivoli fysik. Vi kan inte åka ner hit med alla våra elever, vi har för långt. Men däremot så, jag försökte till förra året, men då var de skeptiska, de som ägde tivolit. Men nu har det gått bättre till i år, så vi ska ha ett lokalt tivolifysik hemma i Ludvika. Jag kommer att fortsätta med Naturvetarföreningen, vi ska ha temadagar. Men sen kommer det faktiskt att bli
fortbildningar för mina kollegor i hela Sverige. Hemma i Dalarna, i Ludvika och i Borlänge. Det kommer att bli en utbildning som ligger i Säfsen. Där vi kommer att ha raketfysik. Och lära oss hur man bygger och använder krutraketer. Alltså inte bara fjuttiga lufttrycksraketer utan krutraketer. Och sen kommer vi att ha en Kansat-utbildning. Där ni kommer att få komma om ni vill och lära er att programmera kretskort och skjuta upp satelliter till rymden. Det låter ju tråkigt. Ja, det är mitt jobb. Och fler spännande utmaningar helt enkelt att göra. Och att fortsätta utvecklas och som lärare och ha roligt tillsammans med eleverna. Det här var ungefär det jag hade att säga. Har ni några frågor och funderingar och så på hur jag jobbar så här direkt nu så får ni gärna ta det. Ja. Ja, jag har en blogg. Och den bloggen är faktiskt lika transparent som jag är. Så ni vet ju hur det där är. Att är jag ledsen så blir det ledsna inlägg. Och är jag glad så blir det glada inlägg. Och är jag lite pedagogisk så blir det pedagogiska inlägg. För jag är ju, ni vet ju hur det är att vara lärare. Man är lärare i både det onda och det goda, så att säga. Speciellt på högstadiet. Så att Stensbo-bloggen heter den. Den ligger på Twitter. Jag kan lägga upp den sen. Ja. Ja, eller det är inte jobbet som är inskränkt, men eleverna är lite tråkigare då. Jag tycker om den här flexibiliteten med att kunna ha allt från att få plocka ut en inflammerad navelpiercing till att diskutera livets problem, till att få diskutera partikelfysik, till att få diskutera sex och samlevnad och sen ha en gråtande ena sekunden och sen glad andra. Alltså jag älskar den dynamiken. Och jag tror att det hänger ihop med, som jag sa förut, att jag är omedicinerad ADHD. Jag gillar det här komplexa. Sen fördelen är att jag är behörig i så många ämnen och att jag älskar jakt. Och jag tror att jag inte får ha jakt på gymnasiet. Jag har jakt en dag i veckan nu och det passar mig utmärkt att vara i skogen en dag i veckan. Så det är nog faktiskt lite därför. På gymnasiet blir ungarna så stora och de är så fokuserade på det de ska göra. Så... därför väljer jag att vara på högstadiet. Lite nyfiken på hur du gör för att få ihop din tid egentligen. Det är mycket saker du gör. Bara att anordna det här som du ska göra med en fortbildning till en kollega i Sverige. Det är ett viktigt projekt att ta sig an. Ja. Betyder det att du tar tid av att du gör det på kvällar och helger? Eller jobbar du inte på skolan då? Eller hur? Jag jobbar som lärare, som pedagog, 50%. Sen har jag en ersättning för mitt första lärarskap. Har jag det resten av tiden. Nu har jag fått gå in, jag är även huvudskyddsombud för LR den här terminen. För vi har slagit ihop två skolor och det har varit lite kaotiskt, ni vet hur det är. Men jag försöker att vara väldigt, väldigt noga med mina arbetstider. Och sen det som jag gör utöver, det får jag skriva upp. Och det ska jag säga också, med de här kurserna. Det kommer i och med att jag är lite fackligt engagerad så att det här ska vara, allting ska förhandlas i förväg med skolledarna och det här ska vara kompart alltihopa eller tas ut i pengar. För det här är viktigt, för det är en av anledningarna till att vi inte får fortbildnings, att det inte blir fortbildningar heller. För de tycker vi ska göra det på det här skyldig självtiden ungefär. Och det funkar liksom inte så, utan ska vi ha professionell fortbildning för lärare då måste vi kunna få göra det på arbetstid och eller så ska det vara kompart, tycker jag. Men jag har väldigt bra arbetsgivare som ger mig tid och jobbar med det på min arbetstid. Men sen, som jag sa med det här, att det är en livsstil. När jag på kvällarna ser att det är norrsken, jag menar att jag då skriver till eleverna, det blir ju då utanför min arbetstid. Men jag vinner på det i slutändan ändå då. Nej, och fördelen med Iseros utbildningar ska jag säga, det är ju det att det kostar ingenting. För de står för hela kostnadspaketet då.
Och, men jag går alltså in och har möten med skolcheferna i kommunerna, har jag haft nu då, för att de ska välja, antingen prioritera de fortbildningen eller inte. Och prioritera de där, då ska lärarna stöttas och få gå det också. Och då ska det vara kompart eller kunna plockas ut i pengar eller att man ska ha vikarier på de dagarna. Ja, just då. Och sen hoppas jag att Skolverket, vi hade ju möte förra veckan, men att Skolverket, om det nu är en vision för Skolverket att de ska ha mer lärarutbildningar, så att säga, då måste ju de också trycka på skolledarna att de måste ju kunna nå ut, och det ska ju vara möjligt för lärarna att kunna göra det utan att arbeta ihjäl sig, så att säga. Annars så är det ingen idé att samarbeta med dem, då kan vi fortsätta köra utan Skolverket, får man säga så. Nej. Nej. Och det är väl det som har varit det stora problemet, känner jag. För de senaste åren så har det varit fokus på matten i med mattelyftet och det här. Så NO:n, många är ju både matte och NO-lärare, då har NO:n fått stå tillbaka i många, många år. Och det är inte bra alls. Att säga. Mm? Just det här med döda djur och isolera och så, det kan ju inte tillhöra alla elever. Nej. Oh nej. Vad gör ni med då med den gruppen som inte vill vara med och göra det? Jag kan tänka mig att det är en klassrummet kanske ja. Ja, det är alltid några. Om de vill så finns det ju alternativa bra appar. Om de ändå vill liksom se hur det ser ut inuti så kan man titta på det digitalt. Annars så brukar vi ha ja, andra uppgifter man får arbeta med i ett annat klassrum. Helt enkelt. Utanför klassrummet. Men oftast så, och så har man brukar ha dörrarna öppna, eller dörren öppen för dem att kom gärna in om ni vill vid ett senare tillfälle och titta. Och sen att eleverna också dokumenterar med bild, för det finns ett stort intresse ofta att se det här. Jag hade en kille ett år som satt med ett, det här låter morbid kanske för er. Han satt med ett fåröga. Och så skulle de vända det ut och in för att se hur näthinnan ser ut. Och näthinnan är ju någonting man bara läser om i böcker. Är det någon som har sett en näthinna någon gång? Visst är den vacker? Och så satt han med ögat ut och invänt på sitt finger. Och så tittade han på det och så sa, när man ser det här igen nu, då förstår man att det blir människor som kan bli religiösa. Det här är vackert, säger han. Den pojken läser faktiskt biologi nu här i Göteborg, gör han. Men att det händer mycket också när man får titta på saker. Men det är alltid frivilligt. Mm? På gymnasiet jobbar man mycket med problemlösning och det är ju matematiken. Mm. Ja, och det är ju det som är speciellt då. Det är ju det här att jobba mot elevernas förutfattade meningar. För de tror att säger man att man har matematik med i problemlösningen, då kan de helt plötsligt ingenting. Men säger man ingenting utan man låter dem lösa problemen praktiskt, så kan de lösa jätteavancerade problem av bara farten. Folk är så rädda för ordet matematik och även fysik om man använder de orden. Så att jag jobbar väldigt mycket med matematik och fysik såklart, men att försöka få bort de här förutfattade meningarna om att det ska vara svårt. För de inser ofta inte vad mycket de egentligen kan. Men sen är inte jag mattelärare, jag är bara fysiker. Tack så jättemycket. Oj. Är det lunch nu?